Du är ju en av de skickligaste sångarna här av alla. Så jag tror du tål att höra att du, det är bra, det är lite safe och lite på halvfart tycker jag. För du kan imponera mycket, mycket mer, för du har den höga nivån, okej? Okay? Kan du hålla med dig lite om det, Kirsten? Tycker du bara att det är fantastiskt? Jag kan... Nej, jag kan inte hålla med dig! Nej, för det... Nej, jag kan inte hålla med dig! Nej, jag kan inte hålla med dig! Okej. Jag kan inte hålla med dig. Jag tycker att det här var fantastiskt. Jag tycker att du visar din kvinnlighet och din talang. Det är jättemånga människor som sjunger och de sjunger vackert, men de har inte kvinnan med. De har inte det sensualismen med. Eller hur, killar? Ja, kan vi få ett amen på det? Yeah. Tack snälla. Men ditt mål kan ju väl ändå inte vara att du ska fastna som någon stående liksom grej på lugna favoriter. Du kan ju faktiskt sjunga uptempo också. Det vet jag med den där feelingen. Så att i fortsättningen, för du kommer gå vidare, det tror jag i alla fall, så bör du välja lite uptempos. För du har ett sånt spektra. Och du har en riktigt stort fan. Ja, det är min mamma som sitter uppe. Hon klappar dig. Lisbeth Bagge! Vi drar in våra mammor här, det gör vi. Jo, det är en kopp där. Vi drar in våra mammor. Det är okej. Okay.